Vi håller på och kör silverstandarder här med vår Micro XRF. Och det gör vi på grund av att vi vill kunna bestämma metallhalten i de föremål som vi har undersökt. Och för att kunna göra det så behöver vi ha standarder som vi kör tillsammans för att kunna kvantifiera, i det här fallet, silver- och guldhalter i de här föremålen som vi undersöker. Det är föremål ifrån en utgrävning som skedde i början av 1900-talet. Så det är gamla föremål och det är från järnålder. Det är träns och betsel och sadeldetaljer. Och de här hästmunderingarna har utsmyckats då med olika typer av bläck och ornamentik i ädelmetaller då, och så har de dessutom stämplats väldigt fint i mönster och så. Men då är vi intresserade av att se om vi kan hitta likheter mellan olika arkeologiskt utgrävda såna här föremål. Så till exempel om stämplarna är likadana på olika delar, då kan vi ju förmoda att de hör ihop. Så att vad vi har kommit fram till hittills är just det att vi, ja, preliminära resultat i alla fall visar på att det verkar som att det här materialet, som är många bitar, jag tror att vi är uppe i en 30 bitar här med oss som vi har undersökt, så verkar de tillhöra två olika kategorier. Och sen har vi hittat andra bitar som ser lite mer ut som kopior som är gjorda av man kan tänka sig att en sån här metallbeslag har fallit av en sadel, och så har man då försökt att ersätta den, och då har man gjort en liknande men inte exakt likadan bit. Så att det ska bli väldigt intressant att se vad vi kan göra med allt det här materialet vi har undersökt.